Erik Persson, dagen innan EM i Köpenhamn, då får du den här 10 000 kronors frågan. Vilket är det vackraste simsättet? Nej, det är såklart bröstsim. Det finns bara ett svar. Det finns det. Och som bröstsimmare vill vi veta nu precis hur det går för dig på EM. Känslan dagen innan och vilka grenar du ska simma. Känslan är bra tycker jag. Jag går i vattnet på torsdag först, så jag får simma in lite imorgon också. Men jag tycker det känns bra, det ska bli kul att hoppa i vattnet. Vilka grenar blir det? 200-100. Mm. Inget medley den här gången? Nej, det blir inget medley. Mm. Du, vad har du gjort under hösten här sen i somras? Hur har träningen sett ut? Vad har du befunnit dig? Och hur bra har det gått tycker du? Det har inte varit jättelång säsong, sen jag hade lite ledighet efter VM, men träningen har gått bra tycker jag. Var några veckor i USA på träningsläger. Ja, har jobbat på sig, jag tycker formen har varit stigande. Mm. Du är ju etablerad nu kan man säga med då VM 2015, OS 2016 och sen så sommarens mästerskap. Vad tog du med dig specifikt från det här tredje stora mästerskapet som var i somras? Det är mycket erfarenhet. Jag var inte nöjd efteråt. Jag hade velat prestera bättre på 200 som en huvudlicens, men jag slog ett personligt rekord på 100. Så det var väl skapligt, men jag hade önskat mer. Så jag hoppas att kunna prestera bättre nu. Hur ser analysen ut? Varför det inte riktigt blev det där 200-metersloppet som du kanske hade hoppats på några tiondelar kanske fortare än du gjorde på Swim Open? Hur har ni analyserat? Det är svårt att säga. Det är viss del tror jag det kan vara lite dagsform. Känns väldigt bra dagarna innan 100-ringen bröstsim och sen känns det inte riktigt lika bra inför 200-ringen. Så det kan nog ligga lite i det också. Sen var det nog kanske inte tillräckligt avslappnad simning som jag hade bättre då i Stockholm. Som en halvdålig räcker ju inte frisimmare. Så man ska ju instämma i det här ni pratar om bröstsim. Jag vill specificera det till just 200 bröstsim. Den som har en exceptionellt bra teknik där är ju, det är vackert att se. Men hur tänker du när du ska simma 200 meter bröstsim? Vad är fokus i ditt huvud då? Nej, men det är ju att få ihop helheten. Det gäller ju att komma ut snabbt men att inte gå in i väggen liksom. Utan man måste ju ha en bra utgångshastighet utan att det kostar så mycket energi. Så det är ju för att jag simma så energisnål simning som möjligt. Känner du det direkt de första 2-3 tagen att det är liksom att du har dagen? Eller är det sista 50 som det avgörs? Nej, men oftast kan man känna ganska tidigt i loppet om man har ett bra flyt. Om det känns väldigt lätt de första antagen och de första 50. Om den går av sig själv då brukar det kunna bli på dagen. Vad vill du ta med dig från det här mästerskapet nu? Vad ställer du för krav för dig själv? Nej, men jag hoppas kunna ta med mig ett personligt rekord. Det är väl det jag skulle vilja göra. Så får se vad det räcker till. Men det är väl min stor mål. Efter EM i Köpenhamn, vad händer då för din del? Jag ska direkt till Schweiz på en tävling i Lausanne. Onsdag och torsdag nästa vecka. Och sen blir det lite julledighet i Kungsbacka. Mm. Träningsmässigt under våren? Vi startar upp med ett landslagsläger i Thailand. Och sen blir det fortsatt träning för dem mot Stockholm Open då. Mm. Erik Persson, lycka till på EM. Tack så mycket. Lycka till. Tack så mycket.